I det här huset på Bredingavägen i Ronneby bor pensionärsparet Gunilla och Gert, omringade av en till synes prydlig och välskött trädgård. Men den bilden delar inte kommunens häck- och trädinspektörer som anmält dem för en sirenbuske som i sommar vuxit sig utanför tomtgränsen. Jag upplever det kränkande, som det står i brevet. Ordagrant, jag accepterar att ta bort det som hänger utanför, men inte att trädgården är vanskött som det står. I brevet kan man få intrycket av att ni har en vanvårdad trädgård. Ja, vad tycker du? Själv? Jag känner det inte så i alla fall. Och du tar inga risker efter det här brevet ut och åtgärdar det du ska på en gång? Ja, det skulle ändå gjort så att det blir snabbare gjort nu sen jag fick brevet. Och de är långt ifrån ensamma. Omkring 150 villägare i Ronneby har nyligen fått samma skrivelse med samma uppmaning. Gör snyggt hemma, annars kan det utdömas vite. För många är det kanske så att detta är den enda kontakten man har med kommunen på hela året. Då blir man utskälld och hotad om vite. Man får inte göra så. Längre bort på samma gata bor den socialdemokratiska kulturpolitiken Håkan Robertsson, som också han fått brev från kommunens miljö- och byggnadsförvaltning. Han krävde då omedelbart en gemensam syn på tomten. Och då sa de att det här har ingenting att göra med de här björkarna, men de står på kommunens mark så de får bevita ner. Så hotet och allt detta, det var ingenting. Och jag vill inte ha den sortens kommunikation med tjänstemännen på kommunen. Att vi hotar varandra och håller på. Ja, de flesta villaträdgårdarna i det här området är faktiskt ganska välskötta. Däremot finns det en del att göra med de här buskarna här som faktiskt står på kommunens mark. Kommunen är en av de här. Eller kommunen är flera av de här 150 adressaterna. Så att kommunen är ju också en fastighetsägare. Och vi vänder ju samma skrivelse till kommunen. Så vi gör ingen skillnad på kommunen som fastighetsägare och enskilda fastighetsägare. Ronnebys miljö- och byggnadschef Jan Moberg medger då att tonen i brevet blev fel och att uppmaningen i första hand handlar om utväxande vegetation in till väga och inte om trädgårdarnas utseende. En otydlighet som orsakat både förvirring och irritation. Vi ska fundera på det här och försöka att ha en kanske tydligare och kanske mer lättsam kommunikation vid nästa tillfälle. Hur ser det ut i din egen trädgård? Ja, där är det ju så att jag har ju för egen del då en häck som jag har planterat på behörigt avstånd från fastighetsgränsen mot väg i samråd med Trafikverket. Så att så är faktiskt fallet. Så du har inte fått något brev? Nej, det har jag inte.